Hej och välkomna till Frankrike. Jag heter Magnus Karlsson. Och jag heter Otto Karlsson. Tillsammans driver vi ett bed and breakfast i Cossiveran. Som ligger i Languedoc i södra Frankrike. Området här runt Cossiveran är helt fantastiskt. Det är stigningar, det är mountainbikesleder, det är landsvägscyklist som vi har provat på första gången idag. Här sitter vi i den sista backen på väg hem. Det är 1,5 kilometer ungefär kvar till vårat hem. Men behöver hämta Anna lite innan man ska ge sig iväg upp för den backen bakom oss. Det är 7 november, 20 grader varmt, nästan vindstilla. Ni ser, susarna bara flyger förbi. Vi är i uppförsbacke så vi tar lite lugnare. Men varför inte boka in er på en resa hit ner? Ja, ni är så välkomna. Kom och bo hos oss i mysiga rum. Äta god frukost och kanske eventuellt en middag som jag tillagar om ni så önskar. Vi går på en vinprovning tillsammans kanske. För vin, det odlar man här. Det kan ni se. Det är de områdena vi cyklar omkring. Ena fältet efter det andra. Välkomna till oss! Fish don't fry in the kitchen. Kommer från ena hållet. Följ oss på en åktur genom staden. Följ oss på en åktur genom byn, ska jag säga. Här har vi postkontoret. Här har vi borgmästarhuset. Välkomna hem till Sesame Bed and Breakfast.